20 och 30 miljoner kurder som är uppdelade framförallt på, bor i områden behärskade av 4 eller 5 stater. Det är Irak, Iran, Turkiet och Syrien. Och även i Sovjetunionen finns det stora grupper av kurder. Kurdistan är alltså delat. Det kurdiska folket har inte nationell självbestämmande. Och det kravet ställs ju mycket starkt av alla delar av det kurdiska folket. Oavsett i vilken av de här 4-5 staterna som de råkar bo i, beroende på de gränsdragningar som gjordes efter det första världskriget. Men det kurdiska folkets kamp för nationellt oberoende och självbestämmande är mycket äldre. Den är mycket äldre än vår tideräkning. Flera tusen år före vår tideräknings början fanns det kurdiska folket och omnämns i skrifter av grekiska historiker och andra vilkas verk har blivit bevarade till eftervärlden. Det är alltså ett mycket gammalt folk. Det är ingenting som någon har nyupptäckt under de senaste årtiondena, utan det har en oerhört rik tradition också i kulturen som senare kommer att berättas om här under kvällen. Vi som arbetar i Svenska kommittén för kurdernas mänskliga rättigheter, vi tycker att det är en oerhört viktig uppgift att söka utveckla solidariteten i Sverige med det kurdiska folket och med dess kamp. Jag kan nämna att i styrelsen för den här kommittén eller föreningen så ingår det medlemmar i alla politiska partier i riksdagen. Ja, jag vet inte hur Ny Demokrati som nu har kommit in kommer att ställa sig. Vi har inga kontakter med dem ännu. Men de partier som satt där i våras, alla de hade representanter i styrelsen. Där finns också folk ifrån fackförbunden, ifrån Svenska kyrkan, från Röda Korset, från Rädda Barnen och så vidare. Det är alltså en väldigt bred organisation där naturligtvis partipolitiska motsättningar är helt bannlysta. Vad som förenar oss i vårt arbete, det är den övergripande solidariteten med det kurdiska folkets kamp. Någon kanske tycker att det är en begränsad och alltför liten uppgift att bara uttrycka sympati och kämpa för att kurderna ska få mänskliga rättigheter. Det låter kanske lite mjukt i en del människors öron. Men jag vill erinra om att i de dokument, de konventioner och universella förklaringar som antagits utav Förenta Nationerna och utav Europarådet om de mänskliga rättigheterna, så upptas det oerhört väsentliga saker. Och det är de som vi menar ska gälla också för de rättigheterna som består av 30 artiklar. Det sägs redan i början att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Artikel 2 förbjuder varje slag av diskriminering i fråga om fri- och rättigheter som behandlas i den allmänna förklaringen. Alla ska åtnjuta dessa fri- och rättigheter, säger man, utan åtskillnad av något slag, såsom ras, hudfärg, kön, språk, religion, politisk eller annan uppfattning, nationellt eller socialt ursprung, egendom, börd eller ställning i övrigt. Och det är många rättigheter som fastslås i de olika artiklarna. Det är rätten till liv, rätten till frihet och personlig säkerhet, förbud mot godtyckliga frihetsberövanden och godtycklig landsförvisning, rätten till personlig rörelsefrihet, rätten till politisk asyl, rätten till en nationalitet. Där finns alltså också i de här deklarationerna om de mänskliga rättigheterna rätten till en nationalitet fastslagen som en grundläggande mänsklig rättighet
som FN ska kämpa för att förverkliga. Där finns rätten till åsiktsfrihet och yttrandefrihet, rätten till förenings- och församlingsfrihet, rätten till arbete, till fritt val av sysselsättning, till rättvisa och tillfredsställande arbetsförhållanden och till skydd mot arbetslöshet, rätten till undervisning, rätten till deltagande i kulturell verksamhet och så vidare. Allt det där är ju rättigheter som heller inte är garanterade för alla medborgare i konungariket Sverige, som vi vet. Rätten till ett jobb finns inte för alla människor idag. Och så vidare. Rätten till asyl håller vi tyvärr heller inte så väldigt hårt på i det här landet. Men om man tänker på den aktuella situationen för det kurdiska folket, så är det väldigt, faller det direkt i ögonen att det i hög grad drabbas av inskränkningar i de här mänskliga fri- och rättigheterna som Förenta Nationerna har deklarerat som avgörande. Det gäller en lång rad utav de här 30 artiklarna. Och det gäller i varierande grad under olika tider alla de länder i vilka det finns medlemmar i det kurdiska folket. I särskilt hög grad så gäller kränkningarna av de mänskliga fri- och rättigheterna för de kurder som bor i Turkiet och de som bor i Irak. Där har vi de grövsta kränkningarna av det kurdiska folkets fri- och rättigheter. Andra kommer att gå mer in på de här frågorna. Man kan också fråga sig vad såna här allmänna förklaringar som FN-konventionerna egentligen har för betydelse. Om stater som är anslutna till dem, vilket de här staterna är, grovt bryter med dem. Men det finns en möjlighet att använda FNs organ för undersökning och rapportering om de här brotten mot de mänskliga rättigheterna. Och vi har från vår kommitté vid olika tillfällen begärt att FNs speciella kommission för mänskliga rättigheter ska ta upp de här förbrytelserna mot det kurdiska folket till undersökning och brännmärka de regeringar som gör sig skyldiga till dem. Men framför allt så är det viktigt att utnyttja det moraliska och ideologiska stöd i kampen för kurdernas rätt till fulla mänskliga rättigheter som de här deklarationerna från Förenta Nationerna och Europarådet utgör. De uttrycker ju krav som frihetsälskande människor länge har kämpat för och som måste förverkligas om människan ska kunna nå sin frigörelse. Och vi ställer därför det kravet, och det har varit en viktig del av den verksamhet vi har bedrivit och kommer att bedriva, att den här frågan om kurdernas rättigheter ska upp i Förenta Nationerna till en ordentlig behandling. Det har vi hittills inte lyckats med. Men vi har tagit steg framåt under de senaste åren mot det. Jag vill erinra om den internationella konferens som hölls här i Stockholm i våras, som anordnades av vår kommitté, och där vi hade mellan 200 och 300 deltagare från hela Europa, från Australien, från USA och så vidare. Och där det också fanns företrädare för regeringspartier och andra, liksom för olika internationella organ. Där antogs den så kallade Stockholmsdeklarationen, som talar om hur viktigt det är att föra upp den här frågan på det som kallas den internationella nivån i internationella fora, som Europarådet och Förenta Nationerna. Den här konferensen i Stockholm, den hade sin fortsättning bara för några veckor sedan i en konferens i Bonn, där jag också hade tillfälle att delta som en av representanterna för vår kommitté. Där fortsatte man det här arbetet och bildade också en internationell organisation till stöd för kurdernas kamp.
Och vi har ännu inte hunnit behandla den frågan i vår kommitté, men jag anser det självfallet att vi ska bli medlemmar utav denna internationella organisation som alltså räknar då medlemmar i stor del utav Europa, men som också har kontakter med organisationer exempelvis i Förenta Staterna och Australien. Och på det viset kunna utveckla ännu bättre verksamhet i solidaritet med kurdernas svåra kamp. Jag vill uppmana er som är här att bli medlemmar i Svenska kommittén för kurdernas mänskliga rättigheter. Här nere på utställningen så finns den här lilla foldern som berättar lite mer om vår verksamhet, och där finns också ett inbetalningskort för medlemsavgiften som är 100 kronor per år. Och det är ett stöd som jag tror är väldigt viktigt som ni kan ge, inte bara genom att betala in den 100-lappen, utan framförallt genom att delta aktivt i kommitténs verksamhet för att föra ut material om kurdernas situation och uppmana andra människor att visa solidaritet med den kampen. Det finns två stora folk idag som inte har något eget land, ingen egen nationell stat. Och det är dels det palestinska folket och dels det kurdiska folket. Nu startar snart i Madrid en internationell konferens som ska diskutera frågan om hur man skapar fred i Mellersta Östern. Och där det palestinska folket också har representanter med. Men det kurdiska folkets stora problem tas tyvärr inte upp, är vi rädda, utav den konferensen. Vi har ställt det kravet därför att vi säger det kan aldrig bli en varaktig fred i Mellersta Östern så länge det kurdiska folkets problem är olösta. Så länge det kurdiska folket förtrycks av militärregimer och halvfascistiska regimer och vägras den nationella självständighet som vi här i Sverige, liksom andra folk i världen, tycker är en självklar mänsklig rättighet. Och vi fortsätter därför att resa kravet att på en internationell konferens i FN:s regi ska hela frågan om den kurdiska problematiken och det kurdiska folkets kamp för nationell självständighet tas upp snarast möjligt för att ge ett bidrag till lösningen av dessa svåra problem. Tack för uppmärksamheten. Tack så mycket för Theo Hermansson, ordförande i Svenska kommittén för kurdernas mänskliga rättigheter. Så som Hermansson nämnde så har kurderna en väldigt lång historia, och vi har äran att ha Omar Sheikmus, statsvetare vid Stockholms universitet, bland oss. Därför så ska vi be honom att berätta om den långa, tragiska, dramatiska historien som kurderna har haft under århundraden. Varsågod, Omar Sheikmus. Ni får ursäkta mig, jag mår inte speciellt bra, så att om jag inte är i form, ni får ursäkta mig. Det andra problemet är att vi har inte så mycket tid att gå in och berätta om den långa kurdiska historien som Kurdistan. Problemet är att jag har fått en rubrik som är mycket omfattande. Kurdisk historia och den aktuella politiska situationen. Och att klara det där på 20-25 minuter, det är omöjligt nästan. Jag tänker på en film som jag såg på 60-talet som är gjord av Jean-Paul Belmondo. Han drev med amerikanerna och deras sätt att se på kultur. Och där han driver med att 2 amerikanska turister påstås hade gått genom Louvre-museet inom loppet av en halvtimme. Så han springer med sin flickvän in i det här museet från början genom alla salarna, och de klarar inte det på en halvtimme. Så jag tror inte att jag kan klara den här uppgiften på en halvtimme. Jag ska försöka i alla fall. Som CH nämnde
Så kurderna är ett mycket gammalt folk. Det finns olika teorier om vårt folks ursprung. Men den mest accepterade teorin är följande, är att vi är en urbefolkning som har funnits i det här området minst sammanlagt 4500 år. I samma område, i de här gränstrakterna, vad som kallas för dagens Iran, Irak, Syrien, Turkiet och Sovjet. Så det betyder att sedan 2500 år före Kristus har det funnits folk som har kallats för varianter av namnet kurd. Det har kallats för olika av greker, armenier, assyrier och perser och andra folk som härskade i området. Men det finns tillräckligt med dokumenterat material både i kylskrifter och i konungarnas kröniker som nämner kurderna i de här områdena och hur mycket besvär de har fått att kunna kontrollera. Så den här strävan för självständighet och oberoende har varit mycket stark hos kurderna som andra bergsfolk som baskerna och skottarna och andra bergsfolk. Kurderna är ändå så att om man går tillbaka till den här teorin att den mest accepterade teorin som jag sa är att de indoeuropeiska stammarna som bosatte sig i de här områdena vid 1000 år eller 2000 år, alltså det första eller andra millenniet före Kristus, bosatte sig där, assimilerade den urbefolkningen som fanns och gav det sitt indoeuropeiska språk, och det är därför kurdiska nu är ett indoeuropeiskt språk. Man vet inte vad urbefolkningen i det här området hade för språk. Men det finns nu en mycket intressant situation vad gäller de olika dialekterna inom det kurdiska språket. Och den teorin som är accepterad av de mesta språkforskarna är att det finns två enklaver. En i den mest extrema sydvästra Kurdistan där man talar Haurami-dialekten, och den mest nordvästliga området där man talar Zaza. Och språkforskarna har sett olika gemensamma rön eller rötter i båda de här extrema enklaverna och dialekterna av det kurdiska. Och en teori är att de här är troligen var språket för urbefolkningen i Kurdistan innan de indoeuropeiska stammarna tog över, och kurdiskan mer eller mindre tog det mesta av det indoeuropeiska, iranska gruppen inom de indoeuropeiska språken. Okej, man ska inte komplicera det, för så kurderna har funnits där i mer än 4500 år. De har bildat sina egna stater, har till och med härskat över andra stater i området. Samtidigt har de dominerats av andra olika imperier som dominerade historiskt i de här områdena. Och en av dessa så kallade kurdiska imperier är Mederna, som kurderna själva identifierar sig med. Det finns historiska auktoriteter som spårar kurdernas ursprung till dem och så vidare. I alla nationers mytologier finns det sådana här anknytningar till stora domäner eller imperier som har härskats och så vidare i området. Men kurderna anser sig själva att vara ättlingar till mederna. Så de här områdena har dominerats av det gamla persiska imperiet, det grekiska, det romerska, det arab-muslimska, det mongoliska och senare det ottomanska väldet. Under det muslimska väldet från 800-talet till 1200-talet eller till och med slutet av 1300-talet fanns det självständiga kurdiska stater i de här områdena under olika namn.
som marwaniderna och så vidare. I den här skriften med utställningen finns det en detaljerad datum för de här staterna. Så dessa, och det var ett resultat av försvagningen av den muslimska Abbasid-kalifatet som härskade över hela området. Kurderna utnyttjade den här försvagningen och etablerade sina egna stater. Men med mongol väldets framfart i Asien och senare i Europa och invaderingen av de här områdena av både turkmener, mongoler och senare ottomanturkarna ledde till att de här statsbildningarna, de kurdiska statsbildningarna försvann på slutet på 1300-talet. Och enligt de här historiska skrifterna så förstörde man totalt speciellt i de kurdiska områdena. Vad man speciellt nämner Timurlenk och Holagos anfall mot städer i Kurdistan, Sharazur och Erbil, som gjorde motstånd och totalt förstördes. Och som en hämning på befolkningen så ödemanlagde Kurdistan totalt. Det tog några hundra år till man återhämtade sig och det dök upp nya kurdiska statsbildningar i form av furstendömen mellan 1600 till mitten av 1800-talet. Och det senaste kurdiska halvsjälvständiga furstendömet som varade till 1848 integrerades in i det ottomanska imperiet. Så att om man historiskt ser det, många gånger konfronteras man med frågan: har det någon gång funnits ett självständigt Kurdistan? Och varför är det så viktigt att ha ett självständigt Kurdistan? Ja, då ska man komma ihåg att själva nationalstaten i nästan hela världen är ett nytt fenomen som en politisk organisation. Tidigare det var antingen stater eller multietniska eller multinationella imperier. Som det östroungerska imperiet i Europa eller det heliga romerska imperiet eller det romerska imperiet och så vidare. Till och med i Europa, de första nationalstaterna till och med i Europa dök upp på 1600-talet, 1700-talet och senare. Så dessa, speciellt i Mellanöstern, var det olika multinationella imperier som härskade i området. Och det fanns knappast sådana nationalstatsbildningar till början av det här seklet. Och speciellt efter första världskriget. Och det var ett resultat av första världskriget och kolonialmakterna. Det var ett resultat av införseln av de europeiska idéerna i Mellanöstern och i Afrika och andra områden, som att nationalstatsbildningen började att dyka upp i Mellanöstern. Och man delade det ottomanska imperiet och ett resultat av det blev att Kurdistan delades i 4 delar istället för 2 som tidigare hade skett först 1514 och senare 1639 i ett föredrag mellan det ottomanska och det persiska imperiet. Så kurderna under första världskriget tillsammans med armenierna och araberna hade lovat ett självständigt Kurdistan i fredsfördraget i Sävr. Speciellt i artiklarna 62, 63, 64. Men en turkisk motståndsrörelse dök upp under ledningen av Kemal Atatürk och som gjorde slut på det fredsfördraget, och det ledde till att ett nytt fördrag skrevs av de allierade makterna
efter första världskriget, och det skedde i Lausanne 1923. I Lausanne nämndes inga rättigheter vad gäller kurderna och armenierna. Inte någonting om statsbildningen för dem. Men det nämns vissa rättigheter för minoriteter. Och när man krävde förklaringar för vilka minoriteter de är, och då den turkiska representanten var Ismet Inönü, som blev president sedan 1938, nämnde att det här egentligen gäller de religiösa minoriteterna. Det är greker och det är assyrier och det är andra minoriteter som finns i Turkiet, men det gäller inte kurderna. För kurderna och vi turkar är bröder och vi är lika för lagen, och det är därför det behövs inte att ge speciella garantier till kurderna. Med införseln av eller påverkan av dessa europeiska, speciellt upplysningstidens ideal och den franska revolutionen och nationalismen, så påverkades kurderna och man började organisera sig för att kräva, i likhet med araberna och andra folk i Mellanöstern, att bilda sin egen stat. Och denna strävan har fortsatt till dagens situation. Efter delningen 1920 till 4 delar så har man gjort många uppror i olika delar av Kurdistan för att kunna få antingen någon form av självstyre eller federation i varje del av Kurdistan. Och det har skett minst 4 till 5 olika uppror under olika perioder sedan 1920-talet. Jag behöver inte nämna allihopa, ni är bekanta med dem antar jag. Men 2 gånger har kurderna under det här seklet i alla fall, sedan 1920, lyckats att bilda statsbildningar. Den ena var 1922 till 24 i irakiska Kurdistan. Det hade egentligen, när britterna ockuperade Irak, eller det som kallades sedan Irak, hade tankar att etablera olika självstyrande kurdiska områden som skulle gå eller forma någon form federation med den arabiska Irak, eller det skulle kanske bildas en specifik kurdisk stat. Men det beslutades sedan 1922 i Kairo-konferensen att man skulle inte det, utan man ska annektera de kurdiska områdena och sluta dem till de arabiska områdena i Irak på grund av vissa ekonomiska faktorer. För resten av Irak skulle inte kunna överleva om man inte ansträngde dessa kurdiska områden. Och man hade hittat olja i Kurdistan. Det är därför man bestämde att sluta de kurdiska områdena till Irak. Då kurderna gjorde uppror och man bildade och trofade ett kurdiskt konungadöme av Sheikh Mahmoud Barzinji som varade från 1922 till 1924. Men det förtrycktes 1924, i sommaren 1924. Och man förvisade Sheikh Mahmoud till södra Irak ända till slutet av 40-talet. Den andra var under andra världskriget, där det dök upp en situation. Shahen i Iran hade sympatier med axelmakterna under andra världskriget, speciellt med Nazityskland. Och man behövde Iran för att kunna skicka förnödenheter till Sovjetunionen när Sovjet hade blivit anfallet av tyskarna. Så man bestämde sig att ockupera Iran. Den södra delen ockuperades av amerikanerna och britterna och den norra delen av Sovjetstyrkorna, Azerbaijan och Kurdistan. Men en del områden blev helt under ingen kontroll, alltså inte ryssarna, inte de amerikanerna eller britterna ockuperade, utan kurderna och azerbaijanerna tog situationen i egna händer och bildade sina egna republiker. Och det
bildades en republik i iranska Kurdistan som kallades för det Kurdistans demokratiska republik, som varade från januari till december 1946, där det krossades sen. Och det var i staden Mahabad i iranska Kurdistan. Dessa båda händelser har en mycket central roll i den kurdiska nationalistiska mytologin. Så att varenda politisk rörelse i Kurdistan, när man nämner vissa saker, det är dessa två händelser att bilda mer eller mindre självständiga statsbildningar var mycket viktigt för dem. Nu, om jag ska ta mycket snabbt den aktuella situationen i olika delar av Kurdistan som CH nämnde. Och det är att situationen i Syrien har inte förändrats avsevärt för kurderna. Det finns en mycket intressant situation där. Ända till mitten av 70-talet förtrycket i Syrien var lika hårt som de andra delarna av Kurdistan. Men efter mitten av 70-talet har man frisläppt de politiska fångarna. Fast man inte erkänner kurdernas rättigheter i lagstiftningen eller i författningen, men det finns inget hårt förtryck heller. Kurderna åtnjuter inga politiska eller kulturella rättigheter formellt i Syrien. Men det pågår inga stora repressalier eller arresteringar mot kurderna på grund av det. Man samtidigt blundar för mycket aktiviteter som kurderna bedriver. Inte bara kurderna utan många andra oppositionella grupperingar också. Och förra året så för första gången lät man ledarna för de tre största politiska partierna, kurdiska politiska partierna i Syrien, att delta i valen, i riksdagsvalen och kandidera, och de valdes mot regeringens lista i de kurdiska områdena. Det andra är att man ville publicera vissa tidskrifter, alltså kurdernas krav i Syrien kan koncentreras i jämförelse med andra delar av Kurdistan. Man kräver inte till och med autonomi eller självstyre, utan man kräver kulturella, demokratiska, politiska rättigheter i Syrien. Man kräver medborgarskap, medborgerliga rättigheter. På grund av under 60-talet bedrev man en mycket stark deportationspolitik, och man drog ifrån kurderna medborgarskap från en stor skara människor. Så man kräver medborgarskap för dessa människor, man kräver kulturella rättigheter, politiska rättigheter och så vidare. Så att när några kurder krävde att man skulle publicera lagligt en kurdisk tidskrift, och man tog upp ämnet med inrikesministeriet, så skrattade inrikesministern och sa att det finns 10 eller 12 olika oppositionella politiska partier i Syrien. Ingen av dem har tillstånd att publicera sina tidningar och tidskrifter, men de gör det ändå. Varför kräver ni lagligt tillstånd? Ni kan fortsätta publicera den tidskriften och det kommer inte att bli några representanter. Så det finns den här informella situationen, att man tolererar viss verksamhet till en viss gräns, men inte mer. Men samtidigt man erkänner dem inte som en etnisk identitet. Man ger dem inga kulturella rättigheter i form av radiosändningar, tv, tidningar, tidskrifter. Och det finns inga politiska rättigheter som en etnisk grupp, så att säga. Men förtrycket är inte så hårt som det är i de andra länderna. Jag ska ta det andra som är mycket lättare att handskas med. Och det är Iran. I Iran under Shah-tiden förtrycket var väldigt hårt. Kurderna i likhet med många andra organisationer gjorde motstånd, deltog i kampen för att störta Shah-regimen. Och när man lyckades med att störta Shah-regimen, man hade stora förhoppningar att kunna nå sina rättigheter i form av autonomi i Iran och demokrati i hela Iran.
Men tyvärr, hela den sekulära oppositionen i Iran gjorde det misstaget att man enades inte utan man konkurrerade med varandra. Istället för att bilda en gemensam front gentemot ayatollorna så splittrades man. En del stödde de religiösa krafterna, en del gjorde motstånd mot dem. Och man konkurrerade väldigt hårt med varandra, så resultatet blev att ayatollorna kapade makten åt sig och etablerade en muslimsk regering. Den här fria perioden i Iran som varade i några månader, mer än 6 månader, där de flesta politiska partierna agerade fritt, publicerade fritt, och det var enastående faktiskt när man upplever en revolution i praktiken och i verklighet. Sådan var förändringen i Iran. Men tyvärr, ayatollorna, när de etablerade sin makt så gick de väldigt hårt mot oppositionen. Hela oppositionen. Och man anföll Kurdistan i augusti 1979. Man kallade det anfallet mot Kurdistan för jihad, det heliga kriget. Och på grund av att man resonerade så här, att kurderna är inte muslimer och den politiska kampen som man kräver är icke-islamisk. Och det är därför för att man måste föra heligt krig för att kunna återföra islam till iranska Kurdistan. Den andra som skulle kunna visa mentaliteten hos makthavarna i Iran, förutom det här heliga kriget mot kurderna, det är att de misslyckades med första anfallet mot Kurdistan och de blev mycket svaga och tvingades till eftergifter och förhandlingar i oktober 1979. När det bildades en gemensam förhandlingsdelegation av kurderna som leddes av Sheikh Uzzadin Husseini och Dr. Qassemlu var deras officiella talesman. I förhandlingarna med Khomeini, han sa mycket klart och tydligt att det finns ingen autonomi i islam. Alltså det finns inte självstyre i islam. Och det är därför vi kommer aldrig att acceptera ett krav till självstyre. Vi är alla muslimer. Det finns en islamisk umma och inom islam finns det ingen självstyre. Eller dessa är västliga begrepp helt enkelt. När man från kurdernas sida argumenterade att till och med inom det islamiska väldet fanns det olika provinser och guvernörer som utnämndes av de olika kaliferna och de kallades olika provinser. Man kan ha en islamisk provins inom den islamiska republiken och kallade det för Kurdistan. Nej, det gick man inte med. När man krävde att man skulle åtminstone ha skolor på kurdiska i de kurdiska områdena. Att man skulle ha rätten att öppna skolor på kurdiska. Khomeini svarade att nej, det går inte, för vi är alla muslimer och i islam är det bara koranspråk som gäller och vi måste alla läsa och skriva koranspråket. Den kurdiska delegationen, mycket skicklig, sa att men i så fall så ska perserna heller, som är majoritetsfolket i Iran, ska inte läsa och skriva på persiska i skolorna. Och Khomeinis svar var att nej, det där gäller inte, för persiskan är ett historiskt språk men kurdiskan är inte det. Det här bara för att kunna ge er en idé vilken mentalitet som härskar. Det kriget pågår fortfarande med all grymhet gentemot kurderna. Med deportationer, avrättningar, massarresteringar, förnekanden av rättigheter och så vidare. I tusentals. Och till och med när kurderna har försökt att förhandla med regeringen, istället för att man ska hitta en fredlig lösning, så har man mördat deras ledare. Qassemlu, som var generalsekreterare för KDP, valde att förhandla och hitta en fredlig lösning. Men de mördade honom under förhandlingarna. De har mördat ledarna för Komala i olika områden, både i Kurdistan och utomlands.
De har mördat ledare för andra kurdiska politiska organisationer och iranska politiska organisationer också. Nu iranierna driver en mycket stark kampanj sedan förra veckan. De har tydligen samlat de mest extrema palestinska grupperingarna, eller de vägrargrupperna, mot den här fredskonferensen som CH nämnde i Madrid. Som hela världen mer eller mindre ser i positiv anda och hoppas att den här stora konflikten skulle kunna lösas på ett fredligt sätt. Men på iransk radio och tv så har man organiserat en mycket koncentrerad kampanj mot de palestinska organisationerna som har godtagit att delta i fredskonferensen. Situationen i Turkiet är följande. Det har blivit en förändrad situation. Turkiets politik gentemot kurderna sen Turkiet bildades i början av det här seklet, det hårdaste mot kurderna. Under det så kallade befrielsekriget i likhet med andra delar av Kurdistan, man lovade kurderna självstyre. Till och med Atatürk hade gjort det. Och det finns dock historiska dokument. Man hade till och med lagstiftat ett autonomt Kurdistan. Men sen annullerade man det beslutet. Och sedan dess har man försökt med fruktansvärda assimileringskampanjen, förnekanden av identitet, förtryck, deportationer, massakrer och så vidare. Men det kom en viss öppning i Turkiet slutet av 60-talet, mitten av 70-talet, där de kurdiska organisationerna började häva sig. Man började lätta på den hårda politiken från makthavarnas sida gentemot de socialistiska organisationer, vänsteroppositionen och de kurdiska organisationerna. Men sen 80, när den senaste militära kuppen skedde, så har man som vanligt, som 60 och 70, gått väldigt hårt mot all opposition, inklusive kurderna. Men i mitten av 80-talet började en debatt ske i Turkiet efter att det väpnade motståndet hade börjat i turkiska Kurdistan också 1984. Och efter att den politiska rörelsen hade börjat synas väldigt starkt i Turkiet också i likhet med andra delar av Kurdistan, så började en debatt att pågå bland den politiska eliten i Turkiet. Och man började ifrågasätta den gamla politiken gentemot kurderna. Och det var en mycket intressant debatt, både vad gäller vänsteroppositionen, vad gäller makthavarna, vad gäller till och med den kurdiska organisationen. Och så småningom fick man igång en sådan dialog, och man hade förhoppningar att det skulle ske på ett fredligt sätt, för situationen och förhållandena var helt annorlunda i Turkiet än de andra delarna av Kurdistan. Men tyvärr, det finns extrema krafter på båda sidor som sätter stopp för den här processen. Och nu har det har skett ett val i Turkiet. Den gamla regeringspartiet har förlorat makten. Situationen är osäker. Det finns möjligheter till att det bildas en koalition mellan det socialdemokratiska partiet och Demirels parti. Så det socialdemokratiska partiet har ett program för en fredlig lösning på den kurdiska frågan, medan Demirels parti går väldigt hårt mot kurderna, förnekar kurdernas existens, kräver en stark kampanj mot PKK-styrkorna och mot allt vad de kallas för terrorism eller vad det är. Men hur skulle en sådan koalition kunna fungera? Det är väldigt svårt att förutse. Det finns andra konstellationer, men vad som är bra är att den politiska rörelsen i turkiska Kurdistan har börjat märka sig, att det har börjat organisera sig, det har börjat bli mycket omfattande, och det har satt igång en ordentlig debatt på turkisk nivå, på hela Turkiet, för att hitta lösningar på den här frågan. Slutligen,
Irak. Situationen i Irak har inte förändrats mycket sedan sommaren, förutom att den tragiska situationen för flyktingarna har blivit relativt bättre. Det finns bara 10 000 kvar i Turkiet och det är människor som har vägrat att återvända till Irak. Resten, ungefär 650 000, har återvänt. Från Iran, det fanns ungefär 1 till 1,5 miljon flyktingar i Iran, från irakiska Kurdistan. Nu har de flesta återvänt, det finns ungefär 350 000. Men som CH sa, majoriteten av dessa människor, ungefär 60 till 650 000, 700 000, finns i de befriade områdena som kontrolleras av de kurdiska politiska organisationerna. Och de finns under mycket svåra förhållanden. Och man vet inte hur man skulle kunna hjälpa dem under vintertiden. För de vill inte återvända, eller de kommer från områden där regeringen inte tillåter dem att återvända. Till exempel Kirkuk-befolkningen. Irakiska regeringen tillåter inte att de flyktingar som hade rymt från Kirkuk att kunna återvända och bygga sina hem och så vidare. Eller de kommer från områden som Kifri och Kallar, eller andra strategiska områden som är tvistade områden. Så att fast FN har satt igång en stor konvoj av lastbilar för att kunna skicka förnödenheter och byggmaterial som sattes igång för 2 veckor sedan. Det är en konvoj på 2500 lastbilar som skulle nå iranska Kurdistan. Men vad jag är orolig är, jag tolkar någonting, de här militära drabbningarna som Irak satte igång mot Kurdistan och Turkiets anfall mot det så kallade PKK-baserna, egentligen det var riktade mot civilbefolkningen i irakiska Kurdistan. Inte en enda PKK-gerilla man har delats i dessa strider. Och vi vet hur ineffektiv sådana militära aktioner är. De var på fel plats till och med. Alltså de anföll områden där det bevisligen finns inga PKK-baser. Men jag tror, eller jag misstänker att både Turkiet och Iran vill förhindra den här stora humanitära sändningen till flyktingarna i irakiska Kurdistan genom att provocera det militära läget både från Iraks sida och från Turkiets sida. För man ville sätta stopp på försändelserna. Det andra är att det har sedan 19 april pågått förhandlingar mellan irakiska regeringen och representanter för Kurdistanfronten. Det har varit 5 eller 6 olika omgångar. Det har man inte lyckats fortfarande att nå en lösning eller ett avtal. Kurdistanfronten presenterade ett förslag. Irakiska regeringen gick inte med på, och sen irakiska regeringen presenterade ett nytt förslag som har avkastats av kurderna. Nu situationen är att Kurdistanfronten har bestämt sig att presentera båda förslagen till befolkningen i Kurdistan genom att hålla en referendum i januari, februari någon gång. Det är klart att det finns olika synpunkter och olika opinioner inom fronten om hur saker och ting är. Men de är överens om 2 saker. Först och främst att hålla och bevara sin enighet inom fronten. För det andra att undvika krig på alla möjliga sätt och inte utsätta befolkningen för en sådan katastrof. Men om irakiska regeringen provocerar situationen och anfaller Kurdistan, så är de tvungna att försvara sig. Tack så mycket för att ni lyssnade. Så tar jag emot. Tack så hemskt mycket för Ömer Şahitlus och den underbara genomgången om den kurdiska historien och den nuvarande situationen i alla delar av Kurdistan. Nu så är tiden inne för att vi ska höra kurdisk musik och med det kurdiska språket som Khomeini ignorerade enligt om Sheikh Moser på podiet. Och
Det är lite grann olyckligt att Nasser Rezazi, en av de mest kända kurdiska sångarna, idag saknar sitt band med sig som hade alla instrumenten med sig. Men Nasser Rezazi har en röst som aldrig går att motstå om man inte... Ja, jag ska bara säga välkommen till oss, Nasser Rezazi. Och jag vet inte om du vill... Alltså Nasser Rezazi uppträder lite senare enligt programmet. Varsågod. Ey havriyan ranj derim, ey havriyan ranj derim, şorş yeru kol ne derim, em ben gavaz ey Kurdistan, agayin bagish cihan, em ben gavaz ey Kurdistan, agayin bagish cihan, ta key kuştun, ta key birin, yemeş ejin, vekku insan, ey havriyan ranj derim, ey havriyan ranj derim, şorş yeru kol ne derim. Den här sången handlade om den kurdiska kampen och kurdernas önskemål om att få leva som vanliga människor och ingenting annat. Nu kommer nästa sång. Ey çiziladi bana şaristan, ey haval bana şaristan, ey çiziladi bana şaristan, ey haval bana şaristan, min butun شمع